Det är från min farfar. Han gav mig paketet för åratal sedan. Han sa att om någonting hände honom så skulle jag ge det till dig när du var redo. Vad det nu kan betyda? Det är omöjligt. Det är väktarens bok. Mr. Whitmore, den här boken är nyckeln till att hitta den sjunkna kontinenten Atlantis. Atlantis? Jag är inte född i farstun, pojk. Nej. Titta bara på det här. Koordinater, ledtrådar, allt står ju här. Ah, ser ut som rappakalja, tycker jag. Jag gratulerar, Milo. Det var precis de orden jag ville höra. Men glöm rådbåten, unge man. Vi ska resa med klass. Allt är förberett. In i minsta detalj. Varför? Din farfar plågade nästan livet ur mig med sitt tjat om den där boken. Jag trodde inte ett ord av det. Så till slut fick jag nog och slog vad med gubbstrutten. Jag sa, Thatch, om du någonsin hittar den förjordade boken ska jag inte bara finansiera expeditionen utan dessutom kyssa dig mitt på mullen. Tänkte hur pinsamt det blev när han hittade bokskrädet. Nu har ju din farfar lämnat oss, Milo, och han vilar i frid. Men Preston Whitmore är en man som står för sitt ord. Hör du det, Thatch? Jag tänker möta min skapare med skinande rent samvete. Din farfar var en stor man. Du inser nog inte hur stor. De där narrarna på museet drog dem i smutsen och gjorde honom till en driftkuck. Han dog som en bruten man. Om jag kan få hem ett enda litet bevis så räcker det för mig. Thatch. Vad står vi här och hänger för? Vi har mycket att göra. Sarabi! Ja, Scar. Var har du dina jägare? De gör inte sitt jobb. Må det så ske. Du kan inte göra det. Det är jag som är kung. Jag gör precis vad jag vill. Om du var hälften så mycket kung som Mufasa. Jag är 10 gånger mer kung än Mufasa. Mufasa, nej, du är död. Ja, men resten av dina undersåtar, har de glömt dig? Simba, vad är det han pratar om? Så du har inte berättat din lilla hemlighet, Simba. Nu har du chansen att säga det. Berätta nu vem som bär skulden till Mufasas död. Nej, Simba, snälla. Berätta sanningen! Sanningen finns i betraktarens ögon. Okej. Jag gjorde det. Högre så de hör dig. Jag dödade Mufasa! Problem på däck. Governor Radcliffe. Thomas föll över bord, sir. Tack och lov att ni lyckades få upp honom. Bra gjort, Smith. Tack, sir. Var vi gott mod. Det ska inte dröja förrän vi når den nya världen. Och kom ihåg vad som väntar oss där. Frihet. Framgång. Det blir vårt livsäventyr. Ni är den bästa besättningen änglar kan erbjuda. Och ingenting, inte vind, inte regn, inte tusentals blodtörstiga infödingar ska kunna hindra oss. Jobba på, vänner! Rattliff hade rätt. Det blir perfekt, Wiggins. Jag kunde inte ha planerat det här bättre själv. Guldet är så gott som mitt. Vi måste rädda honom. Det skulle han ha gjort om det hjälpt någon av oss. Thomas har rätt, vi måste göra någonting. Det ska vi också. Jag sa att man inte kunde lita på vildarna. Smith försökte bli vän med dem och se vad han hade för det. Men nu är det dags att rädda vår modige kamrat. Vi anfaller i gryningen! Det är just så här med smutsiga barbarer. De är en plåga, hela deras sort. Den art som kallas röd är bäst när den är död. Är pack och dräck som nu ska bort. Knappast några människor. De ska vara väck. De liknar inte oss. De måste vara onda. Slå på trumman, det blir krig. Husgröna vilda. Slå på trumman, det blir krig. Nu har vi vår chans. Eld! Nej. Va? Han fick ju gå. De vill inte kriga. Det är ett knep, förstår ni väl. Eld! Bra, då gör jag det själv.